Hjärtligt välkomna mina vänner, Sparpodden avsnitt 276. Med mig Alexander och med mig har jag... Frida Bratt, nu var jag med Sprekt. den här gången. <laughs> ja, såg du hur jag liksom ja. lämnade över den? Bra serverat. Uh, hur är läget med dig Frida? Ja, men det är bra. Uh. Uh. Ja. Hur mår du? Jag mår bra, börsen går upp, då brukar uh. jag må bra. Uh. Uh. Är det, det är inte alltid man... lika kul när den går ner. Men, uh... Jag fick, uh, ja men Det är så, det är livet när man uh, håller på och uh, stirrar sig blind i uh, börsen. Dagligen. Det får man ta helt enkelt. Det får man ta. Men det är kul. Uh, det är, vi har en bra, en fullspäckad agenda framför oss. jag tänker Vi hoppar rakt in i det. Jag tänker det som är ganska aktuellt, det som du har varit ute och skrikit om ganska mycket i veckan. Just det, jag, just det, jag har ju varit ganska arg. Ja. Så det är bra, men jag är också lite arg. Ja. Ja. <laughs> vi får se hur mycket ilska som kommer ut här. <laughs> om jag kanske landar i skottzonen då. Ja, vi får se. Men Då får jag ta det. Men det är ju så här, vi har en regering på plats nu och de har börjat tisla och tassla lite om att man behöver för, liksom, se över klyftfrågan. Och, och man liksom, viska lite om att skatter ska förändras, men man vet inte så mycket mer. Nej, utan Det är väl där det... frustrationen ligger? Exakt. Det talas ju om en skattereform. Ja. En välbehövlig, förvisso i sak, för att det var ju länge sedan vi hade en stor skattereform och sen den kom till så har det ju ändrats fram och tillbaka. så Det är liksom ett lapptäcke av olika undantag. och sådär. Så, där. så Grundtanken är bra. Sen verkar olika, vilket också det är inte alls förvånande, att partierna har olika ingångar i vad den här skattereformen ska resultera i. Höjt eller sänkt skattetryck. I en intervju i helgen så, gjorde, så sa Stefan Löfven till TT att han tycker att man ska ta ut en högre skatt på Kapital. Just det. Och, han och, ba, och, sa och egentligen... bara så, kapital? Exakt, han sa egentligen inte mer än så utan det var bara Man kan höja den skatten, ungefär. Och när man läser den här intervjun så förstår man inte Vad är det han menar? Menar han en höjd bankskatt? Ja, men det har de provat tidigare. Det har inte gått så bra. Sist det begav sig då ville de höja Eh, skatten på, och baserade det på lönekostnader inom bank och försäkringsbolag. Det fick väldigt skarp kritik. Eh, man fick backa på det. Då blev det istället någon form av eh, höjd resolutionsavgift som också blev en pudel. Så till slut så blev det liksom inte så mycket oh, med den det där. fick ju mer eller mindre Nordea att fly landet. Ja, trots att det var faktiskt en ganska stor pudel av Magdalena ja. Andersson i slutändan. För i praktiken så blev det faktiskt inte så mycket höjd. Men då hade redan eh, Nalle Wahlroos och alla positionerat sig för att göra ja, det här, så att det verkar ja. inte ha någon inverkan. Men i praktiken så blev det faktiskt inte så mycket högre resolutionsavgift. Så att, eh, eh, Socialdemokraterna har ju tidigare sagt att man vill höja skatten på kapital. Mm. Eh, senast var väl i början av hösten. Och då, på en rak fråga, så försäkrar de att det här handlar inte om ISK. Nej. Det är inte ISK det handlar om. ISK gången det säger de det. inte det. Nej, och det är väl det som gör dig lite arg? också? det ja, det... gör mig lite arg för det, är det inte ISK som avses, då är det väldigt enkelt att bara säga det. Är det inte ISK, utan ja. vi pratar om finanssektorn som vi tycker ska bidra mer. Mm. Det är väldigt enkelt att bara kommunicera det. Men det gör de inte. Och Efter den här TT-intervjun så har jag ställt frågan också eh, och fått svaret från eh, Stefan Löfvens håll då, att eh, de har inget mer konkret att säga. Ifrågan. Så att Det är ju ah. väldigt olyckligt att man är så vag i det här. Det är hundratusentals sparare som har ISK och som nu inte får ett besked vad det är Stefan Löfven menar. och Det tycker jag är dåligt och på alla sätt väldigt olyckligt. Ja, för det, är, det har ju skett en skatteförändring. Senast var det väldigt år sedan. Ja. Ja, 2018. Mm. Det var de här ostkrokarna som begav sig och man höjde ju faktiskt skatten. eller Man höjde beräkningssatsen för skatt på ISK och kapitalförsäkring. Ja och där kan man också tillägga att ett argument som har funnits för att göra det har ju också varit att statslåneräntan är så låg. Ja. Vilket den ju är. Mm. Men då säger du såväl ja, men kommer man då sänka skatten när den här statslåneräntan i framtiden någon gång höjs? Det känns ju tveksamt om man kommer göra det. Ja, och för man vet inte vilken regering som kommer Nej, att man vet ju inte. Så att, och vem som så det ska känns, ta ansvar för det. Ja, så det känns lite svagt argument tycker jag också att basera det på. Att uh, säga det för att det är ett lågt ränteläge, det är ju föränderligt. Ja. Det är så jag känner mig och det är därför man blir lite upprörd. Dels så är det oroande för man vet inte vad de nu vill göra. I och med att de har höjt inte bara en utan två gånger. Mm så är det ju numera enklare att faktiskt fortsätta höja det. Ja, det finns den, inget den som säger att de inte kan enligt. göra det nu. Utan Det, det, det vet vi ju att de har gjort. Men, men det är ju precis som vi säger att så här, vem som ska ta ansvar för att sänka den sen när det faktiskt är en högre ränta. För Det, det är ju ränteavdraget all over again. Mm. Ränteavdraget skulle ju bara vara några år på 90-talet. Ja. Sen sitter vi här fortfarande ja. med 30 ränteavdrag precis. och alla egentligen känner att Ah, vi kanske borde ta bort det, men så här, du vill inte vara den som är den mm. och faktiskt rycker det. för att, Det vet man ju det, det kommer ju inte få opinion ja, Det vinner man inga väljare på. Nej. Så är det. För det, det kommer ju bli sämre men det är rimligt. Mm. att Det är lite orimligt att vi kanske ska få 30 procent tillbaka på alla Man gång. skulle kanske i alla fall fundera på att ha ett tak? Ja. för ränteavdraget. Eh, det skulle ju träffa de som är högst belånade. Det är Exakt. ju där problemet ligger. Men hur som helst med, med ISK, så återigen då vill vi verkligen poängterar att han har, alltså Stefan Löfven har inte sagt att Nej. det är ISK. Så att, eh, det får man verkligen vara noga med att säga. Vi, vi vet inte, men det Nej. är ju en del av problemet. Att vi har redan en osäkerhet kring ISK i en sparform där vi ska ha våra pensioner, vårt pensionssparande som är på otroligt lång sikt. Mm har vi nu i en sparform där vi inte vet förutsättningarna riktigt. Ja, för varför du säger pensioner är ju för att vi har inget riktigt privat pensionssparalternativ. Nej. Det försvann ju skattesubventionerat för några år sedan mm. med äh, IPS-kontot. Ja. Uh, och där och vi man... hänvisades ju till ISK då. Ja. Uh, och, och nu så sitter vi här och, och vet inte riktigt vilken skatt vi kommer att ha på våra pensionspengar. Nej, och det, det har ju jättestor betydelse om det är så att man vill lägga sina pengar exempelvis i räntefonder. Då vet vi ju nu i och med skattehöjningarna, eftersom de ger så lite nu i det här ränteläget, ja. då är inte det kanske en jättebra idé att lägga dem eh, på ett investeringssparkonto som det ser ut nu. Nej, det är definitivt ingen bra idé. Nej. Och det var ju också lite tanken, att man ville ha ett ja. konto där man skulle kunna ha ja. allt. Så nu har vi redan en sparform där det är, ah, här, nu passar inte räntefonder längre nu, eh, eftersom skatten tas ut på hela kapitalet och räntefonder ger så lite. Eh, höjs skatten mm. ännu mer, ja, men då, vad, vad är det då som inte kommer att passa? Det kommer att smalna av den här folkliga sparformen som vi skulle få där vi skulle kunna lägga allt vårt sparande, även pensioner. Så att, Ja, Det är synd och som sagt, vi vet inte vad Stefan Löfven Nej. säger. Men, men jag börjar känna att det känns oroligt. här. Ja, och, och Det är bra att du är ute och, och skriker då och försöker få... Jag ryter! Ja, ryter lite. Så att vi får lite <laughs> dels klarhet i vad det är som gäller. Och framförallt så att man från politikers håll inser att men ISK och kapitalförsäkring, det är inga konton för rika individer. Nej, det, är, det är, att liksom, är otroligt. Alla har det här. Det är ja, jätteprovocerande, och, tycker ja. jag också. Nej, men Det är faktiskt det, och det är den retoriken som man har använt. Man har kallat de som har investeringssparkonton... En av gångerna när, när skatten höjdes under den här föregående mandatperioden så var retoriken att man vill höja skatter för kapitalägare. Ja. Och då menar man kapitalägare, men då ser man ju framför sig någon sån här nidbild från 1800-talet där kapitalisten med liksom hög hatt och sådär. Monockel. Monokel. Monokel och, och, och så. Det, ja. det, det är ju absolut inte det det handlar om utan det här är ju vanliga sparare. Så ja. Jag tycker det är så provocerande och, och dessutom Framförallt just för att som du nämnde förut att, eh, avdragsrätten för privat pensionssparande togs bort och då blev vi verkligen hänvisade. Men nu är det investeringssparkonto, där kan man ja. pensionsspara framöver. Vi tycker det är bättre. Så lät det från regeringshållet då. Mm. Så att, eh, nej, Det är väldigt provocerande. Tycker jag. Ja, verkligen. Jag skulle säga att ISK är superfolkligt. Det är, ja, det mm. sen 2012 man införde man det väldigt folkligt. Mm. Men det jag undrar över är ju hur mycket politikerna själva använder eh, och sparar. I Nej, jag aktier och tror att de fonder. har. De har väl. Någons... De är ju säkert boglåg. begränsade <laughs> ja, det är också i ja. form av att liksom offentliga individer och sitter i regering. Eh, men jag vet att en hel del av dem äger ju. Eller inte en hel del, men en del av eh, riksdagsledamöter äger ju faktiskt fonder och aktier. Mm. Men det är säkert lite komplicerade regler där. Men jag tycker att fler borde använda det. För just att vi hänvisas till det i form av vårt privata, privata sparande. Ja, det är väl bra om de vet vad det är de är inne och petar i. Exakt. Kan man väl, mm. Så kan man väl säga. Men, men Frida, du får fortsätta ryta lite. Det kan eh, göra. Och se till så att vi får lite mer klarhet i det här. Eh, om det nu blir en förändring, och det är verkligen så här, om ju, för vi vet ingenting. Nej. Man har tisslat lite om det. Eh, då är det ju så här, då kommer det ju... Kanske sker först till årsskiftet mm. eller något senare årsskifte. Så att det är ingen panik hemma. Nej, precis. Man kan ju inte göra skatteförändringar under ett nej. inkomstår så att säga. Så det måste ju i så fall vänta. Och för det första så, Vi måste ju också ha en skattereform på plats. Ja. Bara där så känns det ju lite osäkert för att, som vi nämnde tidigare Partierna som ändå ingår i den här januariavtalet, mm. överenskommelsen har ju helt olika ingångar i det här. Jag kan inte tänka mig att Centerpartiet eller Liberalerna tycker det här är en bra idé. I sen så talade de för ISK och för återställande av skatten och så där. Så det känns väldigt eh, svårt hur det här ska gå i så fall få igenom. Om det nu är ISK man avser. Men det kan vara bankerna som man vill trycka till lite mer. Möjligen, ja, och det har man ju försökt tidigare. Så... Ja. Vi får väl helt enkelt uppdatera er lyssnare vad det här realiseras i så småningom. Om det real yeah. realiseras i någonting. Ännu är det lite oklart. Men så är det. Bra att du rytter till i alla fall. Gör oss medvetna. Ja. Men på tal om att till. Jag har en jättebra övergång. Men rapporter i alla fall. Jag har ryter till på börsen. Ja. Den tog rusat <laughs> ja. upp. Och Det är ja, alltid lite lustigt. så när Tar man sedan årsskiftet nu i, i liksom Tills idag, tisdag, när vi spelar in det här så är börsen upp 12–13 procent. Mm. Det är ju en hel årsavkastning mm. och lite till mm. på en och en halv månad. Jag tycker alltid det är... Allt är lite vanskligt att prata sådär, för att det händer ju. I... Jo, jag vet. Att det, det, det säger ju inte så mycket. Ja, Det kan, bli, det kan vara en hel årsavkastning, men... Ja, det... Den årsavkastningen kan, också det kan ju också vara ganska fort. Ja, så att, mm. ja, men det är ändå ganska märkbar uppgång. Så nu, nu när vi går mot slutet av eh, bokslutssäsongen och Q4 har kommit in så är det ju så här, det ser ganska bra ut. Mm. Eh, bolagen mm. har ju levererat under hela året 2018. De här superobekväma vindarna och med en recession börjar lägga sig lite. Mm. Man pratar om lite soft patch istället. Bolagen tycker, levererar tillväxt ändå? Ja, precis. På sista raden, jag, jag tycker man kan se i rapporterna ungefär det så som alltså Jag tycker det är nästan går hand i hand med det vi ser i konjunkturen. Alltså det har varit väldigt bra. Det har 2018 varit ett bra år för verkstadsbolagen och vi hade hög tillväxt i ekonomin också under 2018. Men, ja. och, och liksom, så Det vi ser är ju, det är tydligt att den oron i höstas och i december var ju överdriven. Ja. Men det kan också vara så att det laggar lite. grann. För att vi vet ju, En avmattning kommer ju, men det kanske inte blir en kraschlandning. Utan det viker, och det är väl det som företagen också nämner i sina utsikter. Då, ja. framförallt. De har ju flaggat. En De del har flaggat, flaggat ner lite. Lite grann. Ganska mm. marginellt, skulle jag säga. Det, det är inte ja. heller någon, det, det är inte att man... Eh, eh, Säga att nu vänder det. Liksom. Nej, utan det, det är, ja, vi ser det... Ja, lite så här försiktigt uttryckt, ändå, att det kanske kommer ja. vara lite lägre 2019. Men eh, det ser ju bra ut. Det, mm. det ser bra ut i bra eh, nivåer och, på vinsterna och orderböckerna ser bra ut också. Mm. Eh, så det är... Jag tycker, det, det har ju sett bättre ut än vad man kunde befara i verkstadsbolagen. Ja, verkligen. Men jag tänker också så här nu när rapportsäsongen börjar gå mot sitt slut, vi har slut på ny, goda nyheter och då, då kanske vi börjar komma tillbaka till den här härvan igen av eh, handelskrig. Jag vet ju ja. att den här 90 dagars eh, mm. freden eller stillastående handelskrig börjar ju snart lida Det mot sitt slut, ja. USA och Kina ska omförhandla de där avtalen. Mm. Vi får se vad det faktiskt realiseras i. Mm. Nu hoppas vi väl kanske att ja, de skjuter lite på det. Och, ja, det och, talas ju om det, att det är en, en förlängning. Ja. Ja. Eh, nej, men så är det ju. Att, eh, börsen behöver ju något nyhetsdrivet att ja. bita sig fast i. Och, och Rapporterna var ändå en positiv ja. överraskning. Eller händelse, kan man väl ändå säga. Eh, nu blir det andra saker man får hålla sig fast vid. Men ja. då, å andra sidan, ja, då har vi makrodrivna faktorer. Det ser ju inte bra ut, men vi vet ju också att börsen gillar ju på ett sätt när det inte ser bra ut för då vet vi ju att stimulanserna kanske kommer att fortsätta, vilket är ju det vi har fått besked om också. Ja, Att riksbankerna fortsätter att pumpa in pengar ja. i systemet. Och inte höjer mer. så Det kommer nog i alla fall bli någon form. den här oh, eh, omättliga uppgången som vi tycks se sen årsskiftet Det kommer nog i alla fall bli lite mer så. Okej, okay, vad har hänt nu? Mm. Var står vi på global basis? För det har varit väldigt mycket fokus på bolagen och rapporter. Precis, Och jag, men jag tycker det är intressant att se i, i rapporten också så såg man ganska tydligt att det, det går ju bra i USA. USA mm. tuffar på, vi får ju bra sysselsättningsstatistik också ja. därifrån. Men generellt så tycker jag man kan se att det är, det, som bolagen, det är den bilden bolagen ger. Att USA går bra men det är Kina som är orosmålet. Även Europa är lite svagare. Och Europa så har det ju, eh, försvagats ganska snabbt. Vad jag tycker man kan se i, i Tyskland framförallt. Ja precis. Och Det är väldigt oroväckande såklart. För ja. svensk del kan man väl säga. Ja. Tyskland är en viktig handelspartner och ja. motorn i Europa, europeisk mm. ekonomi. Ja. Eh, PMI-siffrorna kom ju in Ganska så ja men, svagare än vad man har mm. trott. Mm. Men, eh, men USA, så länge USA går starkt. och Det är ju en otroligt viktig spelare för det är den största mm. marknaden och det, det är den som driver på. Ja. Men kan den, USA bära det här själv? Det är väl det man funderar lite kring. Ja. Hur länge går det? Ja, det är, eh... Men så länge Powell nu inte blir alltför aggressiv mm. så... Kanske det Så tuffare på. Ja. ja, Vi får se. Det blir... det blir definitivt. Men bankerna tänkte jag att vi ska orda lite mm. mer om. De är alltid lite kul att följa och det har varit lite spridda skurar. Det som är lite extra kul är ju nu här förra veckan, eller var det den här veckan? Men i alla fall Handelsbanken noterade ju, eller meddelade ny vd. Ja, det var ju i den här veckan. Det var den här veckan. ja. Mm. Rapporten var förra veckan. Då. Men i vilket fall, eh, Carina Åkerström mm. kliver på som VD. Mm. Kul! Ja. ja. Eh, och tufft uppdrag. Tufft uppdrag med väldigt många utmaningar. Mycket för henne att städa upp. Jag tänker både den kultur mm. som uppenbarligen finns inom Handelsbanken som det har rapporterats om i media. I ja. Dagens Industri som har haft artiklar om Eh, trakasserier på golvet och en allmänt en kultur som inte känns eh, eh, 2019. Nej, Väldigt stökig mm. minst sagt. Mm. På väldigt höga nivåer mm. vilket är väldigt oroande. Ja, väldigt oroande. Så eh. det är ju en sak som hon kommer behöva ta ja. tag i. Jag tror att man har nog kanske redan påbörjat det arbetet ganska mycket. Eller de vill i alla fall ge, ge sken för det. Sen får vi se. Eh, man vill nog också alltid mm. ner det så ja. mycket som möjligt. Precis. Jo men det är klart man måste visa sig handlingskraftig på en gång men det ja. kommer ju bli hennes yttersta ansvar att det nu blir förändringar. såklart. Ja. Och sen hela butikskontorsnätverket. Butik, ja. mm. Det är den de har vilat på och varit deras ledstjärna. Mm. Men det kostar pengar. Det kostar jättemycket pengar eftersom Anders Bovins recept har ju varit att behålla kontoren ja. samtidigt som man också ska vara den moderna Banken och erbjuda de här digitala tjänsterna som en del av kunderna efterfrågar. Så Man vill ju både ju eh, gå de här lite äldre kunderna som gillar sitt lokala bankkontor till mötes, men samtidigt vara med i det här nya. Då. Ja. Och det är klar, det säger sig att det kostar ju jättemycket pengar. Eh, och sjukt svårt, svårt att ha fokuset. Jättesvårt. Att ha fokuset. Och vad vad, vad är det vi ska investera i? Kontorsnätverken det, säger sig självt att det kostar ju. Det är ju personal, mm. det är lokaler... Det är, det, det drar mycket pengar. Eh, I den gamla bankvärlden så kunde det här gå bra ändå för då behöver man kanske inte satsa på så många andra ben. Eh, nu har man ju sett att de senaste åren så har ju Handelsbankens kostnader dragit iväg. Det har man ju fått ganska mycket kritik för. Att Det är, eh, det är ett stort problem hos banken. Och Det vet vi också i banksektorn. Så, eh, jag tror att vi har pratat om det här tidigare, men storbankerna... Det är svårt att se framför sig att de ska på väldigt... Alltså, öka sina marknadsandelar väldigt mycket. Nej, de har, exakt. Det är ju oligopolen som sitter med. De har, måste ju bara ju ja, försvara det. försvara, för ja. nu kommer ändå nya spelare. Eh, och och liksom, ska de, de måste ju bara, bara försvara, försvara, försvara. Eh, och Ska man behålla ja, men de måste kostnaderna ner. Ja. Eh, och Det är väl det man inte riktigt har eller Anders Bovin inte har lyckats med, och inte de andra eh, tidigare vd heller. Så att, det finns mycket för Karina Åkerström att ta tag i. Ja. Och Än vet vi inte hur hon ska göra det, för hon, får ju inte, hon har inte uttalat sig. Hon, de vill inte gärna göra det innan man... Hon, det är väl om en månad som hon eh, tillträder. Då. Ja. Så då hoppas man få veta mer om det. Ja, jag tänker att det är verkligen en svår utmaning och den här premiumvärderingen som Handelsbanken historiskt sett alltid har haft som den här lite mer stabilare, mm. lite finare mm. av storbankerna. Eh, den har ju successivt suddats ut här de senaste mm. två, tre åren mm. kanske. Ja, men den hade man ju. Det var ju en annan bankvärld lite grann. Ja. Hade den, eh, nu för mig känns Handelsbanken som kanske den minst intressanta ur ett perspektiv ja. faktiskt. Eh, för att den, dels kostnaderna, väldigt defensiv, väldigt traditionell. Eh, ja, det... Väldigt mycket utmaningar framför sig. Ja. Och Jag bara drog ut kursgrafen sen årsskiftet på storbankerna och Handelsbanken är den som Klart gått minst bra av de fyra storbankerna. Eh, är väl upp ungefär 4,5% sen årsskiftet. Medan Nordea och SCB gasar på med 14-15%. Mm. Nordea var ju extremt nedpressat eh, ja. under hösten, ska man ju ha med sig. Då. Exakt. Eh, och då är en, jag tror att en av anledningarna till att man, Nordea var det var väl säkert bara kunde säkert Härrö ha sparat till flytten. Ja, det var det definitivt. Ja, så att, men, men, eh... Osäkerhet kring kostnaderna där. Ja. Men Handelsbanken är i alla fall. Karina kliver på som vd. Hon har eh, över tio år i banken såg jag. Så att det är ju kul eh, när det blir lite internrekrytering. Ja, eller det där är ju också en diskussion. Ja. Därför att eh, Internrekrytering kan säkert vara bra. Hon känner banken väl. Å andra sidan så kan man ju tänka sig... Så du är ju tidigare också. Ja, precis. Men i det här läget när man har så mycket problem, skulle det kanske vara bättre att ha någon utifrån som kan se saker lite Klarare? Så kan det också mm. vara. Så som att, verkligen städar upp. Som verkligen städar upp. För att, eh, har man jobbat inom banken i tio år, mm. då så kanske man inte ser... Eh, nu, och Nu vet jag ingenting om hur Karina fungerar. Så, eh, men, men jag tänker bara generellt hur det kan vara om man har jobbat inom en svär ja, väldigt ja. länge. att man, Det kanske kan vara svårt att se dels vad som behöver göras. och Sen har man ju kanske personliga band och det finns massa annat som, inte, ja, som gör det svårare. kanske. Det ligger någonting i det. Det är klart att det är inte helt utan att uh, det finns liksom intern politik. Har du jobbat dig upp under de här tio åren så precis, du har du hittat allianser och du har kanske andra platser där man är mindre allierad. Ja, precis. Uh, men, men det är ju lite Handelsbanken way, mm. industrivärden way. Ja, att, man liksom, internrekrytera, man jobbar på en lång tid, man får kliva upp sen. Mm. Uh, Ofta är det vidare till styrelseposter efter vd-posten. och så mm. vidare. Så att, uh, det är den här väldigt traditionella mm. vägen som har varit också väldigt viktig för Handelsbanken och Industrivärden under en lång tid. Lite deras framgångsrecept. Mm. Uh, men den är också högst rimlig att i, i, i alla fall upp på diskussionsbordet är det 2019s sätt att mm. hitta rätt kandidater för mm. rätt position. Eh, ja. När man har problem. När man, ha problem. När man har problem ja. som behöver nya... När man behöver kanske omstrukturera, hitta nya ja. vägar. Så att, ja, men fan, ja. Jag tror nog ändå att... Jag vet inte, de, har, de har lyckats under så lång tid. Jag, mm. jag, nu kommer jag inte på en på rak arm. Liksom, pr, fler problem år. men det, jag vet ju att det har varit väldigt många stökiga år. Så blir det naturligt. De har ju hundra års historia. Mm. Uh, give or take, mm. 20-30 år kanske, jag, jag har säkert något fel där på årtalen. Men lång historia och de har ju lyckats få det här maskineriet att tuffa på. så att Det finns nog säkert någonting där i också. Men uh, det beror på hur stora problemen är. Mm. Ja men precis. Men De är fortfarande lönsamma, de, är, de står inte ja. på ruinens Nej, så, så. så är det verkligen. Ja, men Det blir spännande att se. Jag ser fram emot att höra hennes ja. men det är, det är en traditionsenlig bank eh, i en värld som blir mindre och mindre traditionsenlig. Ja precis, om och, och man tittar framåt. jag tror sådär, Kommer vi kanske ens använda banker på samma sätt? Alltså, jag tror att du och jag kanske inte kommer ha vi kanske inte ens kommer att tala om min bank längre. Nej. Utan jag tror att vi, kanske har, vi kanske har en... Nu pratar jag väldigt långt fram. Fast kanske ändå inte så långt fram men att Vi har någon slags hub, hubb, alltså en app, utifrån där vi har flera olika banktjänster. Det går ju mot det att man använder en bank, alltså olika banker för olika syften men att kanske det är i ännu högre utsträckning. Eh, Tror jag. Jag tror vi får se ännu mindre av det här att man är helhetskund och eh, så som bankerna gillar att kalla det och att man har en eh, relation till banken. Ja, det blir mer en, en tjänsteleverantör. Ja, precis. När och jag då... ska handla och då använder jag det kortet eller när jag ska investera så gör jag det där eller när jag ska ha den försäkringen så hittar mm. det här. Och Du kanske inte ens kommer tänka på som sagt vad din bank heter eller Nej. vilken det är utan du kanske har en, ja, en app och så har du olika bank tjänster som levereras ja. genom den från olika leverantörer. Så att det kommer ju ske stora förändringar. Du håller på att rita som... Lite. Hur har du gjort med dina barn? Har du öppnat bankkonto än för dem? Jag sparar ju i du sparar... kapitalförsäkring. Ja, men då är det ja. i eget namn, ja, så det finns inget behov ännu att öppna bank. Nej, nej. Men jag bara tänker att så här, nästa generation... Jag vet inte om hur mycket de kommer ärva sin bank så som man har gjort ja, tidigare. Du så? Och man blir ja. mer och mer benägen mm. att flytta och, och fundera över och utvärdera. Jag kan inte tänka mig att de kommer ärva nej. någonting. Nej. <laughs> e, alltså, ingen bankrelation, tror nej. jag. Det, det känns det är helt förbi, tror jag. E, nej, det, nej, det tror jag verkligen inte. Utan, ja, men, säg, de kanske använder en app som Tink för att sköta sina bankärenden. Nu finns det ju jättemånga olika fintechbolag som gärna gillar att kalla sig för bankernas utmanare. Man får vara lite försiktig där. Det är väldigt lätt att ta på sig det epitetet. Och sen är det en massa kostnader. Det är väldigt för... hett just nu. Ja. Det är väldigt hett och det är väldigt... ofta är det ju kostnader för saker som man kan göra väldigt enkelt ja. själv kanske. Men eh, hur som helst, det går i alla fall åt det hållet. Mm. Eh, att man inte har... Så jag kan inte tänka mig att jag kommer eh ge nyckeln till bankfacket. <laughs> de det, det känns lite passé. <laughs> ja, lite. Faktiskt. Men du, jag tänkte också, uh, det här med Karina, kvinna som kliver mm. på som vd. Mm. Det, det är också uh, alltid, den är väldigt, uh, lite skavig känns det som. Ja. Just nu. Ja, varför tycker du det? Nej, men dels är det så här att vi... Det jag noterade nu när rubrikerna kom in med att Karina blev vd var ju faktiskt att det står Karina Åkerström, vd Handelsbanken. Inte kvinna. Blir vd. Inte kvinna. För ta några år sedan tillbaka så kunde det ju lika väl varit rubriken. Och, och, det, och det är det som gör det skavigt. Det är det som folk känner att varför ens tycker man att det är kul att hon är en kvinna? Men det, det är en diskussion att hon är det. Det borde vara uppenbart. Hon, ja. hon är vd. Det är liksom ja, hon är, hon är kompetent och, och vad är det hon vill göra och vem är ja. hon snarare än vilket kön ja. är hon? Eh, nej men jag håller med dig lite där. Att det är klart att det är eh, kul och bra på alla sätt att fler mm. kvinnor blir vd av den enkla anledningen att ja, men då får vi ju förmodligen... För tidigare har det varit så att på något sätt så är det ju män som har kvoterats, nu gör mm. jag så här citationstecken, eh, via någon slags... Ja, uppenbarligen har ju kvinnor valts bort. Så, ja. så är det ju. Ja, för det har funnits det är väldigt det har få. Ja, ja. Det, det liksom, eh, på något sätt så, så har det ju varit så. Så det är självklart att vi alla tjänar på att det blir mer jämställt. Mm. Det, det är ju en självklarhet. Så Jag tycker nästan, jag håller med lite där, att vi ens diskuterar det. Så... 2019, det känns som att vi borde ha kommit över den tröskeln nu. Ja, sen kan ju någon invända att ja. Ja, men det, det har vi ju inte. Nej. Att då måste vi ju diskutera det. Och, Ja, jag är lite kluven också. För att, eh, jag tycker ändå att det var rätt mycket diskussioner kring att nu blir det en kvinnlig vd. Ja. Eh, vad kul. Eh, det blir en kvinna. Och, och liksom den diskussionen kändes bara... Ja, men, vem är Karina Åkerström? Alltså, ja. va, va, vad har hon gjort? Vad vill hon göra? Det är ju jag mer intresserad av än att hon är en kvinna. Men samtidigt, så, visst, vi behöver lyfta diskussionen också mm. om att... Eh, eh, vi behöver en bättre ja, jämställdhet förstås i de högsta ledningarna. Ja. ja men i och med att det diskuteras fortfarande så uppenbarligen finns det ju ett intresse att eh, hon är kvinna, att, mm. att det är kul att det lyfts. Mm. Men som sagt, det ska inte vara det primära. Nej. Utan eh, det primära är ju va, vad ska hon göra. Ja i den yrkesrollen på den platsen. Ja, men precis. Nej, jag, jag Sen är det jag... en rolig bonus att hon är kvinna och, och att vi ritar om landskapet. Mm. Uh, men uh, men framförallt bra att det inte är rubriksättningar. Kvinna, VD Handelsbanken. Ja, men jag berättade för dig innan vi började spela in ja. här att en tidning jag jobbade på eh, tidigare så skickade vi ut en, en eh, push Ja. Alltså en notis då, som man får upp i telefonen. Eh, kvinna blir VD för, och så minns jag inte vilket bolag jag tror det var. att det är Kinnevik. Kan ha varit Kinnevik. Ja. Eh, och det var ju kanske... Ja, det, var, det var ju inte kul att jobba på den tidningen. Nej. Det, blir väldigt, det blir ännu mer skavigt. Ja, det blev verkligen så dåligt och pinsamt och sa väldigt mycket om eh, vilken miljö vi jobbade i. Ja. Ja. Nej, men så det, är ju, det finns ju liksom ett spektrum. Vi har inte nått hela vägen till framgång ännu uppenbarligen. Så vi behöver fortsätta prata och diskutera det här. Men det är bra att man också har med sig att se till att ha fokuset på rätt plats. Ja. Att nu ska vi utvärdera Karina för vilket aktieägarvärde hon kan skapa. Exakt. Och det ska bli otroligt intressant att följa. Ja Det ska bli jättekul. Uh, men du uh, Härligt, jag tror att det här är Sparpodden 276. Mm. Som vanligt till er sparares tjänst. Uh, hoppas att ni har uh, fått lite nya tankar och idéer. Och Sen så ska vi fortsätta ryta om uh, kapitalskatt framöver. Det kommer vi göra. Se till så att det finns rätt och bäst förutsättningar för långsiktigt bra sparande. Du, uh, nu ska vi ta oss an den här veckan Frida. Ja. Det gör vi. Och vi säger tack till er lyssnare, och så hörs vi igen nästa vecka. Vi hörs. Hej. Hej.